Underbart här uppe. Det är för varmt. 22 är bäst för mig, tror jag. Mina damer och herrar, det här kan vara en historisk dag i Sverige. För just nu ser det ut som att ett 75 år gammalt värmerekord har slagits. Vi befinner oss just nu i Molilla i östra Småland. Och här står det just nu 40 grader på mätaren här i centrum. SMHI hade tidigare varnat för att rekordet skulle kunna komma att slås idag. Vi måste nu invänta deras officiella bekräftelse, men just nu ser det alltså ut som att rekordet har slagits. Och det är ju Molilla som har det här värmerekordet i Sverige. Är det någonting man är stolt över här i Molilla? Mycket stolta, mycket stolta. Det fick man höra när man flyttade hit här att värmerekord. Vi har varmt på sommaren och kallt på vintern. Just nu är vi på rull och då har man av sig bilen så jag lider inte så mycket av det. Men så fort man går ut så är det ju som en vägg. Hur hanterar ni värmen här på Kollo? Ja, här har alla idérika ledare kommit på massa roliga lekar, aktiviteter som är, går ut på att vi svalkar oss, är i skuggan, dricker jättemycket, gör massa kul i värmen, men mår bra ändå. Ja, alltså, jag klarar mig, men det är ganska varmt. Det är varmt, spelar ingen roll om man står i skuggan eller inte. Det är ju lite svalare skugga, men det är fortfarande varmt. Men jag försöker dricka vatten så mycket som möjligt, så jag inte får ont i huvudet. Ni har ju en massa aktiviteter här också. Orkar du leka liksom fast det är så varmt? Jag ska försöka. Jag ska försöka att klara mig, men jag tror jag kommer klara mig hyfsat i alla fall. Det är mycket vatten, så har det lugnt var i skuggan och sen mycket vila så får man samla ihop alla ork. Ungdomar! Ungdomar!